Rusta har kommit med en rapport och Sivers har fått en skarp order. Och så ska vi lite prata Volvo inför morgondagens kapitalmarknadsdag. Välkommen till Börsfrukost! God morgon, det är tisdagen 9 juni. Stockholmsbörsen ser ut att öppna svagt ner trots de rekyler vi har sett framförallt i Asien nu på morgonen. Anders Hägerstrand, Martin Blomgren, båda EFN, varmt välkomna. Tack. Anders, vad säger du om marknaden just nu? Efter den kraftiga nedgången i fredags hade ju stabiliserat sig och i grund och botten så är det ett positivt sentiment fortfarande, hävdar jag. Marknaden räknar med att Trump måste lösa situationen i Mellanöstern och bolagsvinsterna i USA tickar på bra. Så det är positivt trots allt. Det var en rekyl, jag ser det som en tillfällig rekyl i en stigande fas. Mycket spännande. Vi kommer att prata mycket om börsen. Vi kommer att prata mycket Volvo också. Det är efter klockan 9, men nu skulle jag vilja gå till Rusta. Rörelseresultatet under Q4 uppgick till 0 jämfört med minus 15 miljoner kronor fjärde kvartalet förra året. Man föreslår en höjd utdelning på 1 krona 80 öre. Det här är den första rapporten för nya vd Katrin Wigsell som tillträdde 1 juni. Så knappt 2 veckor på post, drygt 2 veckor. Ja. Martin, vad säger du? Ja, precis. 2 veckor på post, men det här kvartalet slutade en månad innan, så det är ju egentligen inte hennes siffror som hon redovisar, utan det är ju den gamla vdn. Men jag tycker det är en stabil rapport, men det är tuffa jämförelsesiffror och de analytiker som inte är så många som följer bolaget hade lite högre förväntningar både på försäljning, rörelseresultat och utdelning. Så att det är ju lite i underkant trots allt. Ja, men SEB skriver att medvindarna för marginalen består, försäljningsmomentum återstår att bevisa. Samtidigt så kommer man ju med försäljningssiffror också för maj med liksom ganska bra bruttomarginal. Det är väldigt viktigt, inte minst eftersom det här kvartalet som redovisar nu är det ofta det minsta på året och det som vi är inne i nu är ett av de viktigaste. Så att maj har börjat bra är ju superviktigt. Och på helåret, för det här var ju fjärde kvartalet, så är de uppe och nafsar i alla fall på sitt marginalmål på 8%. Så att hade man inte tittat på det så tidigare så är det en stabil och ganska bra rapport. Men förväntningarna har gått upp, aktien har gått lite trögt inför här, men på lite längre sikt ganska bra. Så att, men det blir en lite tuffare dag idag tror jag på börsen för dem. Jag är lite nyfiken, sa de någonting om liksom konflikten, det här med liksom ökade fraktpriser, plastpriser, är det någonting som stör i deras? Nej, egentligen inte. När de pratar frakt så är det att det har blivit lite liksom mindre fraktkostnader och de har ett nytt lager som ska underlätta för tullarna så att det är egentligen en positiv effekt, precis som valutan är positiv för dem det här kvartalet. Men det är klart att drar det ut på tiden så är det inte så att Rusta kommer vara de enda som inte drabbas av högre fraktkostnader, så att det är en faktor. Men man nämner inte någonting om det? Nej, i princip inte vad jag säger. Jag vill hinna nämna Sivers Semiconductors också. De har fått en produktionsorder värd 77 miljoner kronor 2027. Det här då från Allspace som är ett företag inom satellitkommunikation. VD Vikram Vatulja kallar den här produktionsordern för en viktig milstolpe i partnerskapet. Jag tycker att det här är första gången som vi ser siffror i ett pressmeddelande. Ja, så är det väl lite luddigt då 2027 när under året innan det var en produktionsorder och sådär. Men det är klart, det är positivt i sig. Men har man ett börsvärde på 27 miljarder så vill man ju säga sån här kommer varje vecka nästan om man ska försvara värderingen. Vad säger du, Anders? Jag instämmer det Martin säger. Man måste sätta den här storleken på den här ordern i förhållande till det enorma börsvärde det här bolaget har fått. Sen jag tittade här Allspace, vad det är för bolag. Det är inget börsnoterat bolag, det är ett privatägt bolag. Vi verkar ha någon riskkapitalist inne som ägare, men det är viktigt att granska det här bolaget. Vem är det de får ordern ifrån egentligen? Hur mycket trovärdighet ligger det i det? För det har ju varit klassiskt förhoppningsbolag genom åren, tyvärr. Nu säger inte att det är så här, men att det kommer order från som sen visar sig vara ganska mycket luft. Jag säger inte att det är så här, men det är vår journalistiska uppgift att granska nu. Aktien var ju upp 13% igår och det innebär ju ungefär kanske 2 miljarder i market cap. Så det krävs att det kommer in en del sådana ordrar, kanske gärna ännu större ordrar än så här. Exakt. Ja, så är det. Ja, men det blir spännande att se hur aktien öppnar. Det här... Man kan säga med tanke på hur den har reagerat på nyheter som har varit ännu fluffigare än det här så borde den ju sticka på det kan man tycka. Ja, men den steg ju på rapporten också som ju faktiskt var betydligt sämre än vad man kanske hade förväntat sig från ett bolag med
det här bolagsvärdet. Jag kikar lite på börsskärmen här och då så ser det ut som att Sivers öppnar upp ungefär 10% i öppningen. Så att det tolkas positivt. Börsen är ju faktiskt, har precis öppnat, så jag tänkte vi kan gå igenom bara snabbt vad som har hänt här, och den öppnar upp svagt neråt. Det har kommit lite andra bolagsnyheter som påverkar en del av kurserna. Som sagt, Rusta har kommit med en rapport. Den tas emot med ganska lugn. Den är upp 0,8%. Sivers som sagt upp 13% nu. Sweco är ner 1%. De har gjort ett förvärv med ungefär 250 anställda. Ett bolag som omsätter 300 miljoner. Sen har vi då kanske Volvo ska inte hända så mycket idag kanske i den kursen. Den är ner lite i kapitalmarknadsdagen. Boliden har fått en säljrekommendation från Goldman Sachs, så den är faktiskt ner hela 2,4%. Sen har vi en liten rökare som vi kan nämna. Ja, men verkligen. Alsecure Pharma rusar 261%. Innan dagens öppning så var det här ett bolag med ett börsvärde på 159 miljoner kronor. Nu så har man ingått ett samarbetsavtal med Eli Lilly där man kommer få $10 miljoner i direktbetalning. Så ja, jag är inte förvånad över att kursen sticker på det här sättet, men det är fortfarande ett väldigt litet bolag. Jag tror inte det har varit en avslut heller än, utan det här är en indikation på vad det kommer att öppna när det väl drar igång. Men... Och det är värt att komma ihåg att det här är forskning i väldigt tidig fas. Men det är en ganska stabil börs, ner 0,2% i kölvattnet från att USA ser ut att öppna upp lite på morgonen efter att ha haft en helt okej börsdag efter en ganska jobbig fredag kan man säga. Men det som ska hända och som blir spännande det är ju att Volvo ska ha kapitalmarknadsdag imorgon i Eskilstuna. Ja. Läser du in någonting bara i liksom vilken plats man har den på? Det läser jag in att i Eskilstuna så har Volvos näst största affärsområde, anläggningsmaskiner, sitt huvudkontor. Volvo har en väldigt decentraliserad styrning med, alltså varje affärsområde styrs liksom väldigt mycket för sig själv. Det är lastbilar som är störst och sen anläggningsmaskiner. Så det blir mycket fokus på anläggningsmaskiner imorgon. Men det blir också fokus på hela koncernen. Och det viktiga imorgon för Volvos vd Martin Lundstedt är att övertyga aktiemarknaden om att den lönsamhetsförbättringarna, underliggande lönsamheten kommer att fortsätta förbättras de kommande år. Ja. Du har ju följt det här bolaget i 20 år, ganska nära. Och jag antar att du har varit med på en del kapitalmarknadsdagar och sånt där. Vad brukar man kunna förvänta sig av en sån här dag? Kommer det komma en massa pressmeddelanden imorgon bitti? Kommer det komma nyheter under dagen? Eller hur brukar en sån här kapitalmarknadsdag se ut för Volvo? Under senare år så är det inte några större nyheter på kapitalmarknadsdagarna, utan det är mer att berätta sin story. Det kanske kommer någon pressmeddelande med sammanfattning av dagen när kapitalmarknadsdagen är slut. Men det är nu, alltså, gäller nu för Martin Lundstedt att visa att Volvo kan ta nästa steg. Att de liksom kan öka den underliggande lönsamheten genom att öka serviceförsäljningen, ge sig in på ännu mer lönsamma nischer och marknader. Det är det som är det stora tema, och det kommer självklart bli mycket fokus på anläggningsmaskiner. Ja. Och anläggningsmaskiner har gjort en fantastisk resa, detta stora affärsområde som alltid hamnar i skymundan för lastbilar från efter 10-15 år sedan eller marginal på låga ensiffriga tal till nu upp mot 12%. Men det har ju funnits rykten om en avknoppning av anläggningsmaskinerna. Det är ingenting egentligen som talar för att det skulle ske imorgon. Men vad vore bäst för bolaget? Det finns ju både för- och nackdelar med en avknoppning. Den givna fördelen med en avknoppning det är ju att då skulle Volvo anläggningsmaskiner som är kunna fortsätta utvecklas starkt med en egen balansräkning. Det finns mycket större möjligheter till förvärv inom Volvo anläggningsmaskiner. Alltså det skulle bli ett mer fokuserat bolag, och jag har ju sett i svensk historia hur lyckosamt många avknoppningar har varit. Det som talar emot det är att det finns fortfarande stora synergier, anser Volvo då, mellan de här olika delarna. Alltså det är ju alltid handlar ju om tunga fordon. Det är lastbilar, anläggningsmaskiner och bussar, och där kan man hitta synergier emellan. Därför är det bra en koncern. Kikar man på Caterpillar eller Deere så har ju de gått betydligt bättre på börsen kan man säga. Och de har också fått någon slags stämpel nu att de kan vara med på det här AI-tåget. Inte kanske som leverantör av just AI, men alltså det här längre ner. Grävskopa, schaktning, nya vägar, stora infrastrukturprojekt, stora byggnader, allting.
finns det liksom en vilja från aktiemarknaden? Alltså man kan inte, alltså finns det en stark vilja från liksom analytikernas håll att det här borde vi separera? Då skulle ni kunna få en mycket högre värdering på VC-delen. Från finansiella aktörer så skulle jag säkert tycka att det var väldigt intressant om det skulle skäna av något, för de kan tjäna kortsiktiga pengar på det. Och uppenbart tror jag också att Volvo anläggningsmaskiner, alltså Volvo som helhet, skulle få en större värdering med en spin-off nu. Men det är ju så att det är inte de finansiella aktörerna som bestämmer, utan det är de långsiktiga storägarna som bestämmer. Och industrivärden som är största ägare i AB Volvo är ju väldigt, väldigt långsiktiga och har varit tydliga med att hittills har varit väldigt tydliga med att de vill hålla ihop det här. Det är inte de kortsiktiga vinsterna de är ute efter. Vad säger du? Så när man tittar på Caterpillars utveckling här så är det som du är inne på att de bygger runt datacenter, men de har ju också maskiner för de här reservkraftverk och sådär för datacenter som faktiskt är liksom AI-datacenter drivna. Så att de har ju en högre exponering mot AI-datacenter på riktigt, inte bara att de bygger runt om. Så att Volvo skulle automatiskt få den här värderingen för sin VCE för att de knoppar av det, så är det inte riktigt ju. Men det är klart att som du är inne på, som i det finansiella kalkylarket så ser det ju väldigt kittlande ut att man skulle sätta samma multipel på VCE, men det är inte riktigt jämförbart tycker jag. Nu gör ju även Volvo lastvagnar, vi ska inte glömma bort det. Och där har man pratat en del om kinesisk konkurrens och elbilar, alltså liksom lastbilar, och att det här i Volvo ligger lite på efterkälken och sådär. Hur ser du på den verksamheten? Ja, de ligger definitivt inte på efterkälkningen vad gäller utveckling av ellastbilar. Volvo och även Scania var ju väldigt tidigt ute för många år sedan med ellastbilar. Sen är problemet att det inte har tagit fart i Europa, för det finns inte infrastruktur för att ladda ellastbilar och därför har inte marknaden tagit fart. Nu finns det ju en oro för att kinesiska aktörer ska slå sig in på europeiska ellastbilsmarknaden genom att sälja billigare ellastbilar. Jag hör till dem som inte är oroliga överhuvudtaget för det här, för min erfarenhet efter de här åren jag bevakar industrin att kunderna måste ha kvalitet. De här lastbilarna rullar 24/7 och då så måste det finnas perfekt service, och då förlitar man sig på de etablerade tillverkarna. Kommer det någon okänd kinesisk aktör med kanske något decennium på nacken jämfört med Volvo som firar 100 år nästa år, då väljer man den som har den stabiliteten. Ja. Med tanke på att du har följt Volvo i 20 år, var någonstans skulle du säga att Volvo befinner sig när du har följt det här bolaget? Hur starkt är bolaget idag och egentligen hur köpvärd är aktien? Alltså det är två skilda saker. Volvo har aldrig varit så starkt som nu, ska jag vilja säga. Men aktien med köpvärden än var för till exempel 11 år sedan när Martin Lundstedt blev vd. Jag vet inte. Då var risken mycket större, men det fanns en stor uppsida. Nu är risken lägre i aktien. Så riskjusterat kan det vara mer köpvärd nu. Det finns en tydlig uppsida. Värderingen är fortfarande låg. Det är mer köpvärd nu än för 10 år sedan, det låter jag vara sagt. Men köpvärd är det. Vad är dina 1 eller 2 eller 3 önskemål imorgon som Volvo kommer liksom göra klart och säga klart det här är liksom, så här ser det ut? Vad vill du höra? 1. Fortsätt övertyga marknaden om den underliggande lönsamhetsresan. 2. Kan föra ihop med 1. Prata gärna om förvärv inom VCE. Visa där de gjorde det här stora förvärv, eller relativt stora förvärv av Swecon från Lantmännen och återförsälja anläggningsmaskiner. Visa att de gör den här, fortsätta förändra portföljen inom speciellt anläggningsmaskiner, ska jag vara intresserad av. Det tror jag marknaden kommer att gilla. Jättebra, tack. Mycket mer om Volvo blir det i våra program imorgon, både i Börsfrukost och i Börslunch. Noterar att aktien är upp 0,4% idag. Det på en börs som faktiskt har stigit aningen. Så nu handlas Stockholmsbörsen precis ovan nollan. Boliden fortsatt i botten på med en nedgång på 2,5% efter en säljrekommendation. I toppen har vi Atlas Copco och H&M. Sivers upp närmare 8% på den här nya ordern som man har meddelat, och så har vi fått avslut i Alsecure Pharma som är upp 320%, lite drygt efter att man har meddelat det här samarbetet med Eli Lilly. Så att det är stora rörelser på börsen, Martin. Ja, stora rörelser, och i Rusta då, som vi pratade om tidigare, så har det liksom reverserat. Den öppnade ju lite upp, märkligt nog kan man tycka, men har vänt ner där samtidigt som övriga börsen har vänt upp. Så att det funkar väl in lite att det kanske inte var fullt så stark som man hade hoppats på. Och jag tänker att det också kan ta oss in på Wall Street som ju liksom den här rekylen som vi hade dämpades lite i slutet.
Ja, men så var det ju. Och Apple var väl en av de som flyttade tillbaka efter sin utvecklarkonferens och det är klart att nu väntar alla på SpaceX och var ska de pengarna sugas från, så att man ska nog ställa in sig på att det kan bli en lite skakig resa de närmaste dagarna. Jag tror ändå att det kändes som att det var verkligen lättnadens suck igår när man inte såg att aktierna fortsatte ner på Nasdaq och att det liksom stoppade det här blodflödet ut och techaktierna liksom rekylerade upp. Så det var nog väldigt skönt för investerarna. Alltså, don't rock the boat innan fredag. Ja, det är mycket spännande. Vi kan väl också passa på då att nämna OpenAI som också nu har meddelat och lämnat in papper till amerikanska finansinspektionen där man förbereder sig för en börsnotering. Även det är i spåren då av både SpaceX som kommer på fredag, som vi kommer prata jättemycket om i våra program fram till dess och framförallt på fredag, men också då i spåren av att Anthropic också har meddelat att man börjar göra sig börsredo. Och vi börjar göra oss redo för att säga tack för nu. Stort tack Martin och Anders. Jag vill slå ett slag för Börslunch också. 11:15, Olof Manner från Swedbank och Maria Kundos från Skandia är med oss då. Mycket kul nu när vi kanske ändå börjar få en lite mer makrodriven börs. Mer nyheter också på efn.se. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.